På Lantmän och Maskin, ja, där tar vi hand om över 1000 maskiner varje vecka. Vi både servar och har reservdelar till alla på marknaden förekommande varumärken. Du som klassägare kanske undrar vad som händer framöver. Ja, är du kund hos Lantmän och Maskin förändras ingenting. Vi kommer ge samma service och tillhandahålla minst lika många reservdelar som tidigare. Det pratas mycket om mängderna reservdelar. I vårt lager har vi till exempel 22 000 artiklar till Claes maskiner. Är det mycket eller är det lite? Ja, omsatt i antal delar är det närmare en halv miljon delar. Vill du känna dig trygg och ha koll på dina servicekostnader? Ja, då tecknar du ett serviceavtal med Lantmän och Maskin.